Hej och välkomna till avsnitt 13. Idag så ska vi göra i ordning bilen inför detailing. Vi ska alltså tvätta bilen först, rejält med avfettning, få bort allt salt. Sen för att komma ner riktigt på grunden så ska vi använda sån här detailing lera för att göra den ren riktigt ner på djupet så att man, som man säger, nollar lacken. Man har lacken helt exponerad liksom, så man får bästa resultatet av poleringen och ja, lackskyddet som man lägger sen efteråt. Och i slutändan så ska vi lägga ett keramiskt lackskydd, så det ska bli riktigt spännande. Men först så börjar vi med att tvätta bilen. Ja, absolut. Sett bättre ut än så här. Riktigt mycket salt och skit. Vi börjar med lite avfettning och då har jag gjort en specialare här. Jag har tagit lite av den här Turtle Wax Extreme Pre-Wash Te, som är väldigt effektiv. Och sen lite prickbort. Två olika avfettningar blandat lite. Sen lite vatten också. Så i en sån här doseringspump. Som underlättar betydligt när man ska lägga på det. Vi börjar med att avfetta nerifrån och upp. Avfettningen sitta ett par minuter så att den får verka lite. Sen är det dags att spola av bilen första vändan. Sen har jag börjat förbereda här med svamp. Kör med en lite större sån här våfflad svamp. Tycker de är riktigt sköna att tvätta med. Man får upp mycket medel och mycket vatten i dem. Man behöver inte doppa så ofta. Och lite bilschampo där i. Bilen hyfsat ren i alla fall. Bort med all salt. Det som är nu då. När jag började bli intresserad av bilar så
antog jag lite vad man skulle göra och sånt. Jag var rädd för att använda polermaskiner. Jag ville köra för hand för att inte skada någonting eller så. Så det man gjorde, man kunde ju tvättstegen basic. Så avfettning och tvätta bilen och torka den ren. Sen så köpte man ju något vax som man hade läst om eller trodde det skulle vara bra. Så vaxade man bilen och torkade av. Och visst, det blir ju en jäkla skillnad. Man får en annan glans på bilen. Det blir en annan lyster. Men det går att få det ännu bättre. Så jag ska visa lite de stegen som man bör gå igenom i grunden för att få det riktigt bra. Det vi använder i nästa steg då, det är en bit som är lera. Det finns att köpa lite varstans. Det är ju förbrukningsvara. Leran blir mättad efter ett tag och då är det bara att kasta den. Den här har jag köpt från eBay, Kina. Kommer inte ihåg vad de kostar, men det är inte många kronor. Det som skiljer de här från många som man kan köpa i Sverige är de är något hårdare. Vid en första början så man får massera upp dem lite längre, men funktionen är precis densamma. Så det man behöver då, lera, en mikrofiberduk för att torka av. Och sen egentligen behöver man kan använda vatten och lite diskmedel i. Egentligen behöver man bara ha något som funkar som lite lubrikation för leran så att den har någonting att glida emot. Men jag använder den här. Speedshine. Detailer från Biltema. Behöver inte vara något märkvärdigt. Det finns vissa märken som har superdyra kit där man får med exakt det här. Mikrofiberduk, leran och en detailer, fast det är ett märke på det och kostar flera hundra istället. Det här är liksom för under hundralappen. Här har vi då en liten yta på bilen som vid en första anblick kan se helt ren ut. Och det här är en svart bil, så det blir ännu värre att se det. Men det fastnar ju alltid asfaltfläckar, avlagringar, allt möjligt. Alltså det är inte bara tjärafläckar, utan det är annat som fastnar också som man inte direkt ser. Och för att få ett riktigt bra poleringsresultat så måste man få bort allt det här. Så bara för att visa nu så ska jag spraya ytan lite lätt. Så ska vi se om man hör någonting. Här ska det ju vara en slät yta. Hör ni att det är som sandpapper nästan? Nu har jag tagit en bit lera här och plattat ut. Tog inte hela, utan en lite mindre bit som man får plats på fingerspetsarna. Så plattat ut, masserat in. Tar jag lite detailer. Spruta bara. Och sen är det viktigt att inte gnida i cirklar, utan bara fram och tillbaka, raka drag. På den här ytan nu då, som vi ansåg vara rätt så ren innan, så ser det ut så här i grund och botten. Inte så trevligt.
Ska vi se om vi hör någon skillnad. Innan så var det ju som sandpapper. Nu är det helt friktionsfritt. Det är som en babyrumpa nu. Och det är det här jag menar när jag säger att det gäller att nolla lacken. Det är den här ytan man vill ha och polera på. Som är helt slät. Finns ingenting kvar. Utan det är, nu är det liksom klarlacken som ligger där. Så det är man gör då när man har kört en yta och det har blivit så här. Så viker man bara ihop leran. Massera fram en ny yta. Och så kör man vidare där igen. Så håller man på så. Kör en yta. Och sen när det blir tillräckligt svart eller man känner att nu är ytan full och mättad. Viker man ihop, knådar ut en ny. Sen när leran har börjat tappa sin blåa färg och är mer grå än blå. Då kastar man den och så är det dags att ta en ny. Så det är bara att fortsätta så här hela bilen. Så där, då har jag gjort klart hela ledningsprocessen. Så nu är lacken helt nollad. Det blir lite fläckar och sånt kvar, men det gör ju ingenting eftersom att vi ska polera nu då. Det jag använder då är ju en sån här polermaskin från Clas Ohlson. En så kallad Musse Pigg-maskin. Osiliserad. Jag har testat många dyrare maskiner också, men den här har hängt med länge. Relativt billig och 5 års garanti. Och gör helt klart jobbet om man har rätt trisser. Det har jag här. Det som jag börjar med är en Ultimate Compound ifrån Meguiar. Riktigt bra produkt som jag har kört mycket. Och som sagt rätt trisser. Det här är, jag tror de heter Nordic Pad. Det är ju en garn pad som har riktigt bra avverkning. Så man kan trycka rätt sort. Som är riktigt bra att köra första steget. Sen finns det ju klassiska skumpads. Här är ju en hårdare som man kan ta istället för den här om man inte har så grova repor och så vidare. Sen en medel som man kan köra polisher med. Och sen riktigt sådana här mjuka som man lägger vax och kan köra polish med också. Men jag kör den här först tillsammans med compounden. Som ett första steg då för att få bort repor. Tvättrepor, lite djupare märken. Jag brukar alltid börja med huven och det här är nästan ett måste när man polerar. En tejpremsa i mitten på huven så man kan göra en jämförelse med det första steget vad det verkligen ger liksom mot original. På med lite medel. Några sådana här små ärter runt om, inte för mycket. Då blir det svårarbetat. Sen för att underlätta lite så tar jag bara 2 stycken dusch med den här detailen. Så blir det lättare att arbeta av det sen. Så försöker man köra i lite mindre partier då. Så man delar upp kanske den här halvan av huven, kanske blir ja, säg 4 bitar eller någonting sånt. Så kör man några passar fram och tillbaks så man arbetar upp lite värme. Den här är ju inte, många säger att det är lätt att bränna lacken och sånt, men det är inte så lätt med den här maskinen.
Så man kan nästan köra på maxeffekt och trycka rätt så hårt när man har grövre defekter. Det blir rätt så hyfsat på första passen här, men inte riktigt nöjd. Och då är det bara att gå över det en gång till. Då kör man så tills man är helt nöjd med ytan innan man går vidare. Så det bästa tipset är egentligen att ha god tid på sig och verkligen göra det ordentligt. För det lönar sig i slutändan sen. Jag skulle försöka visa skillnaden. Du ser när man går över här. Så som det var innan. Men än så är det långt ifrån perfekt. Man tar ett ljus här. Sådana här lite värre ytor att komma åt med den här Musse Pig-maskinen, så finns det smidiga sådana här kit att köpa från Kina, rätt så billigt. Får man med en sån här adapter och sen ett gäng olika pads då, 3-tum pads i lite olika modeller och utförande, som man bara sätter på skruvdragaren.
När det kommer till lyktorna då så kan det vara schysst att ge dem en liten extra behandling så att man får den här klara, riktigt nice looken. De här har jag våtslipat och polerat när jag monterar dem så de är rätt så okej skick, men de tar rätt så mycket stryk liksom eftersom att de sitter i fronten. Så det man kan göra då är ta lite sån här autosol som avverkar rätt så grovt. Bara smeta in lite på lyktan. Funkar även med tandkräm och liknande som har den slipande effekten. Det är bara viktigt att se till att inte använda samma grejer som du kör med på lyktorna. Får du inte köra med sen på lacken bara, för då blir det galet. Men när man torkar av, inte använda någonting som man använder till övriga lacken. Då var första poleringssteget klart. Grovpoleringen blev rätt så schysst. Det som är negativt med de här garntrissorna är att det blir en hel del skit på bilen. Ser det. Man putsar av innan man börjar nästa steg där. Så nu byter vi då till medelhårda skumtrissor. Och även byter till ett polishmedel då. För att få riktigt nice finish. One more time. You know I'm just feeling celebration tonight. Celebrate. Don't wait too late. No. You don't stop, you don't stop, you don't stop, you don't stop, no, you don't stop, no, you don't stop, no, you don't stop, no. Och vi är helt färdiga med poleringsstegen. Efter polishen så har man fått den där riktigt djupa lystern som man vill ha i lacken. Det är först nu man börjar bli lite smånöjd med vad man ser. Det som kvarstår nu då som ger ännu mer glans är ju den här keramiska lackskyddet då. Köpte från Litauen tror jag. Kostade väl runt 300-350 spänn eller någonting sånt. Keramisk lackförsegling. Får man med. Liten flaska, skyddshandskar och sen en applikatorkloss
Det som är då är att man lägger lite av det här medlet på pärden och sen stryker ut över en lite mindre yta. Sen gäller det att buffa den med en mikrofiberduk inom 20 sekunder för att stelna riktigt fort. Det kommer ju också ge extra glans till bilen. Sen kommer det bli ett riktigt bra förhoppningsvis skydd. De utlovar 12-36 månaders skydd. Det vore inte fel. Vi gör ett försök. Det är första gången jag testar någonting sånt här så det ska bli riktigt spännande. Lackförseglingen klar. Nu är det bara pricken över iet kvar. Concept Vista, absolut bästa medlet för att få blekt plast svart igen. Lite längre tid än vad jag hade tänkt. Nu är det klart i alla fall. Rätt sjukt resultat alltså. Det var lite halvjobbigt att lägga det så det är nog kan hända att det är ojämnt på något ställe men överlag så blev det riktigt bra faktiskt. Ytan blev riktigt hård, direkt och blank. Speglar sig rätt så hyfsat.
Det var allt jag hade att bjuda på för den här gången, men inte så lite. Jag hoppas att ni gillar det ni har sett. Lägg en prenumeration. Är det någonting ni undrar över så lägg en kommentar. Nästa gång så vet jag inte riktigt vad vi gör. Det får vi se. Det blir en överraskning. Så ha det bra så länge så ses vi snart igen.